Sja. Nei. Jeg kan starte først på norsk da. Jeg hadde tenkt i dag å snakke svensk i 24 timer. Og jeg tenker sånn, når kameraen ikke er på, så kommer jeg til å glemme det. Eller ikke, jeg snakker veldig mye svensk. Jeg bare gjør det, eller svensk, fordi jeg er jo ikke svensk, det vet vi alle. Eller vet vi alle det? Men jeg har lenge tenkt på at det hadde vært gøy, fordi jeg har fått spørsmål om det siden jeg startet med YouTube. For jeg hele tiden begynner også å få til noen svenske fraser. I hvert fall, jeg har alltid snakket litt svensk innimellom, og alltid i videoene mine fra jeg startet i 2014, eller 2000-never nesten, så liksom har jeg alltid snakket svensk. Så jeg tenker at i dag, så skal jeg da snakke svensk i hele denne videoen. Vi tar det sånn, det jeg gjør utenom kamera har ikke det noe peiling på. Så vi starter nå. Gud, jag blir lite nervös här också. Först, nej, först så måste jag säga att jag inte är svensk. Jag kan inte svenska. Jag har inte familj i Sverige. Jag har kun pluggat upp ord och jag känner någon som är svenska, så jag har på något sätt lärt mig prata lite, men inte så bra, så vi får försöka det här på bäst möjliga måta. Åh. Fan, jeg får helt panik, altså. I dag er det tirsdag, i alle fall. Nei, fy faen, det her er sämst. Jeg fikser ikke det her. Om denne videoen blir, altså, stel som fan, altså, jeg, forlåt. Bare forlåt, jeg, nei. Men det her er en sånn rolig grej, jeg tycker at vi skal forsøke. Eller, altså, ni måste veta at min svenska ikke er skitbra alls. Altså, det her er bare noen ting jeg gjør og lærer meg for kul. Det er ikke noen ting annet å si. I alle fall, det er tirsdag. Jeg har et möte idag. Annars än det så är det väl lite jobb, men inte så mycket att göra den här veckan. Men inte idag. Nej gud, jag blir helt stel. Jag tänkte att jag ska göra mig lite i ordning och ja, jag har ett möte klockan 1. Ja, med Icon Beauty, så det blir kul. Det är en ny lansering på gång och jag är jättetaggad. Annars än det så är det väl inte någon kul som händer egentligen där. Alltså min kompis kommer till mig ikväll. Så nu tänkte jag att jag skulle klä på mig lite. Alltså jag vet inte vad jag ska ha på mig. Jag lockade mitt hår igår. Jag har kollat lite på Ex on the Beach Sverige, Peak of Love eller vad det då heter för någonting. Så jag känner att jag har liksom fått känslan av svenskan lite idag. Så det är ju en bra start. Och förlåt alla svenska kollare, alltså, eller tittare eller vad fan man säger. Alltså förlåt. Jag hoppas att du inte, alltså, skämmer ut det svenska språket. Då vet jag inte vad jag ska göra. Så nu ska vi ta på lite smink och börja den här dagen. Jag vet inte vad jag ska ha på mig idag. Det är inte någonting att fixa sig för. Ha på mig någonting lite bekvämt, men ändå lite fräscht. Och min grammatik är inte bra på svenska. Alltså jag fattar inte hur man liksom använder språket egentligen. Alltså jag fattar inte. Jag bara säger någonting och så tycker jag att det låter kul och så bara fortsätter jag från där liksom. Jag har så sjukt träningsverk idag. Det är inte kul alltså. Jag tog 100 squats igår. Så det är kul. Jag börjar med den här primern. Den här primern. Nej, fan. Med en primer. Den här är i alla fall från Milk Makeup. Det här är Hydra Grip Primer. Jag kan inte ta den här svensk-engelskan. Den fungerar inte hos mig. I alla fall, jag gillar den här primern jättemycket. Ah, nej, den återfuktar. Ja, men jag tycker att sminket håller jättebra med den här. Jag tog på lite brun utan sol igår. Förra dagen. Nej, men alltså, vad säger man på svenska? Säger man igår? Eller säger man förra dagen. Men ja, därför är jag lite tan och det känns bra alltså. Det känns jättebra. Jag ska ju flytta. Alltså igår så laddade jag upp min annons till att hyra min lägenhet. Jag hoppas att någon vill hyra min lägenhet. Så det blir kul. Okej, nej, nu börjar vi. Jag kommer att använda mig av
NARS, vad fan heter den då? Natural Radiant Longwear Foundation. Så jag kommer blanda dem ihop, för alltså jag tycker inte att den här, alltså kanske den hade fungerat, men jag gillar inte när ansiktet mitt är typ, alltså, och det inte matchar. Jag vill ha mitt ansikte lite lysare än min hals. Så ja, vi kör på med det. Så använde jag en sponge från Real Techniques. Och den här foundationen, alltså den är så himla bra. Jag har inte hittat någon foundation som ger samma resultat och täcker bra. Och köp den här foundationen. Så jag köpte den här som jag har hört jättemycket bra om. Så jag tänkte prova den nu. Sådär någonting. Jag kan inte få det bättre än det här. Det här är en jättefin, alltså soap brow teknik. Jag älskar den här, men den är lite för ljus för mig just nu. Den här är färgen 20B light. Så tar jag bara så här. Cream contour. Och då använder jag Fenty Beauty sin mocka. Eller alltså i färgen mocka. Förlåt, det var min mäklare som ringde. Och han talade inte svenska med. Nej. Nej, det här är business. Alltså jag gör det inte. Så jag går in med Anastasia sin brow powder duo i färgen medium brown. Jag har inte sminkat mig på typ över en vecka. Jag känner mig lite orutinerad. Nej, men alltså jag tycker, alltså det här måste ju bli en jättekul video. Sen använder jag mitt egna face palett från Icon Beauty by Amalie Olsen. Och just nu så är det 25% rabatt hos iconbeauty.no. Alltså jag vet inte hur jag ska säga det där på svenska, alltså, men det är 25% rabatt på hudvårds sortimentet. Alltså nej gud, det är 25% rabatt på iconbeauty.no på hudblejserien min. Så vet du det. Eller jag börjar med kontorfärgen och bara dottar den in just här vad jag vill ha. Lägga lite skugga. Använder jag bronserfärgen. Bara bronsar upp mitt ansikte. Jag har ju en jättefin blush. Men jag har blivit sjukt, alltså nöjd med den här från Kaja. I färgen Wild Strawberry. Ja, men det är den jag ska använda mig utav idag. Blush lite på näsan. Hela lite i pannan. Och lite på hakan. Och en jättefin helhet. Min egna setting spray / face mist. Från Icon Beauty i vitamin C-serien. Den här fungerar jättebra som en setting spray. För de har alltså samma ingredienser som en setting spray har. Sen använder jag highlighter. Alltså det här är min absolut favorit highlighter. Och den här är också från Kaja. I färgen Sydney. Alltså nej men jag kan inte. Den här är så snygg. Så jag doppar min egna borste. Det här är 02 Icon Beauty. Och bara applicerar highlightern där. Alltså kolla. Jag vill gå på en lite så här naturlig look idag. Alltså kolla på ett glow. Så ska jag gå in med min alltså vad fan heter det här på svenska då? Viptang? Nej. Så använder jag Maybelline sin Sky High Waterproof Mascara. Sådär! Ja men alltså, verkligen jag älskar den här mascaran. Men då har jag bara mina läppar kvar och outfit. Men jag tänker alltså, nu har jag filmat jättemycket onödigt. Jag tänker vi hörs. Har det här något mer att säga eller någonting som händer? Men det jag skulle säga, då var det att ja, men jag ska ha en visning. Visning, det heter det på svenska. På min lägenhet, den här lägenheten jag är i. På torsdag, om 2 dagar. Så det är kul. Alltså nej, nu är jag taggad. Nu är jag färdig sminkad. Jag har också tagit någon Instagram-bilder. Så nu ska jag laga mig en liten lunch. Nu är min plan käka. Sen redigera lite. Börja på den här vloggen. Kolla YouTube. Få lite motivation. Kolla svenska YouTubers. Så jag får in min svenska från den här fucking rosten. Rostig. Nej,
Jag blir jättenöjd med min smink idag. Med min sminkning. Mitt smink. Fattar du ens vad jag säger eller? Är det helt... Fattar du vad jag säger när jag snackar svenska till dig eller? Men hej. Ja, idag är det dagen efter. Jag gjorde inte någonting kul igår. Alltså jag slutade filma typ runt 4-5. Jag minns inte, men det var inte någonting kul som hände. Min kompis, tjejkompis, hon kom hit. Vi bara pratade och myste och jag kände inte för att ta upp kameran. För att vi, alltså jag har inte träffat henne på skitlänge så. Eller jag är lite konstig idag för att det är skitdåligt väder. Kanske jag får, nej men alltså jag vet inte, det är lite svårt. Det är inte någonting som händer egentligen. Är en lite, alltså tråkig dag också. Jag har just shavat mitt ansikte. Så jag har shavat. Alltså det är typ här jag får dunhår och min bart. Så jag har bara shavat och ja, men sminket lägger sig jättemycket bättre på en hud. Men hur fan säger man hud? Hud som är shavat. Nu kollar jag bara på tvn, jag har just käkat frukost. Dricker min andra kopp med kaffe. Det ska bli så skönt att flytta till Oslo. Alltså gud, jag är så taggad. Jag har en visning imorgon så det blir snyggt. Alltså det hade varit så kul om hon som ska på visning vill hyra min lägenhet. Alltså att vi bara behövde en visning. Det hade varit så skönt och så snyggt att vara jag. Alltså det känns som att min svenska är bättre idag än det var igår. För att jag vet inte, det gick så sjukt långsamt igår. Jag satt och redigerade ja, lite på den här vloggen igår och jag bara kände att fy fan, jag kan inte prata ens. Alltså, och, nej men alltså nu bara pratar jag skit. Kan vi inte bara... Jag har hört att när jag pratar svenska så pratar jag som en som inte är svensk men som har flyttat till Sverige och inte kan språket 100% och inte tonfallet och allt det där. Så ja, men det är ju mig. Utan att jag, alltså jag har inte flyttat till Sverige men alltså jag är ju inte svensk så det är inte så konstigt att jag inte kan prata språket 100% mannen. Den här videon blir ju bara att jag pratar svenska, alltså det blir ju inte någonting annat egentligen. För att fokuset i den här videon är ju att prata, försöka prata svenska 20 timmar. Nu redigera. Så hörs vi! Okej, så jag kan ju visa er mitt nya favoritsnack. Det är inte mitt favoritsnack, men alltså jag gillar den här nya trenden med syltat vitlök och sriracha. Först, alltså jag har visat det här i min, inte min förra video, men videon för där igen eller någonting. Ja. Först så häller man ut alltså det här vattnet som är i. Sen tar man lite sriracha. Inte lite, sjukt mycket faktiskt. Sådär. Lite timjan. Eller ganska mycket timjan. Lite chili powder. Sen skruvar man på locket och ristar. Sådär. Så har man vitlökssnack. Mm-hmm. Det är absolut, alltså, en stark snack. Det här tycker jag att alla borde testa. Då hoppas jag att ni likte den här videon. Och hvis jag offendade någon svensker, beklagar så hemskt mycket. Det var inte meningen. Hvis ni likte videon, husk att ge videon en tommel upp och abonner på kanalen. Den har blivit superduper glad. Och så snackas vi egentligen bara i min nästa video. Få se fram.